Hej och välkomna till den här 13:e och sista föreläsningen i kursen. Dagen blir en repetition av det vi har gått igenom tidigare i kursen. Vi kommer att börja med att titta på alla de föreläsningarna vi har haft tidigare i kursen, de tidigare 12 föreläsningarna vi har haft tidigare i kursen. Och så kommer jag plocka ut några av godbitarna ur varje föreläsning där och så pratar vi om det en gång till. Efter detta så tänkte jag vi skulle ta och gå igenom de här reglerna som finns i boken. När ni har läst den här boken Innocent Code så har ni säkert märkt att författaren har skrivit här och var lite regler som kan vara bra att följa när man utvecklar webbtjänster av det olika slag. De reglerna ska vi gå igenom också idag. Det blir alltså inget nytt här idag. Vi ska bara prata om de tidigare föreläsningarna och gå igenom de här heliga reglerna som finns i kursen. Och det är väl lika bra att sätta igång direkt, va? Ja, vi börjar då alltså första föreläsningen här och nu. Första föreläsningen handlade om mycket om att förebygga, detektera och reagera. Det är de här tre stegen som allt arbete genomlider. Att förebygga innebär att vi försöker att göra det svårt för någon att komma åt de resurser som vi är rädda om. Om det nu är så att någon kommer förbi dessa skydd kommer vi till nästa punkt, detektera. Detektera handlar om att upptäcka att någonting har hänt, att något elakt har hänt. Vilket bör leda oss till det tredje steget, reagera. Att reagera innebär att man tar någon form av åtgärd emot det som hände. Låt oss säga, vi installerar ett antivirusprogram på våran webbserver. Vi installerar alltså detta antivirusprogrammet på grund av att vi vill förebygga att dumheter ska hända. Om någon lyckas att skicka ett virus till oss så kommer detta virus att fastna i vårt antivirusprogram och vi har då kommit till detektera-fasen. Vi genomsöker loggfiler för att ta reda på varifrån det här viruset skickades och kanske bestämmer oss för att blockera den här IP-adressen i vår brandvägg för att vara säkra på att det här viruset aldrig kommer att komma ifrån just den där datorn en annan gång. Vi gör något åt problemet, det vill säga vi reagerar på det. Vidare så handlade föreläsningen om CIA. CIA står för Confidentiality, Integrity och Availability. Confidentiality handlar om att se till att den informationen vi har, den ska inte vara tillgänglig för obehöriga. Confidentiality innebär att vi har konfidentiell information och denna information ska vara otillgänglig för de som är obehöriga att komma åt den. CIA är helt enkelt ett arbetssätt att hantera säkerhet på. Det är ett arbetssätt och det är ett synsätt på information skulle man kunna säga. Integrity handlar om att se till att obehöriga inte ska kunna modifiera informationen. Om vi har ett dokument eller en banktransaktion som sker över nätet. Integrity handlar om att se till att någon utomstående inte kan hijacka den här överföringen, ändra beloppet i överföringen och sedan relaya överföringen vidare till banken exempelvis. Integrity handlar om att skydda innehållet i ett meddelande på ett sådant sätt att ingen kan modifiera informationen. Slutligen då, availability handlar om att se till att de resurser och den information som vi faktiskt har, den ska kunna göras tillgänglig för de som faktiskt får lov att komma åt den. Låt oss tänka en server innehållande
massvis med dokument. Det enklaste sättet att säkerställa confidentiality och integrity på den här servern tog det väl ändå vara att dra ur sladden till den, va? På det sättet så kan garanterat ingen obehörig komma åt informationen och garanterat kan ingen obehörig heller modifiera informationen. Availability däremot handlar om att de som ska kunna komma åt resursen faktiskt ska kunna göra det också. Alltså, dra ur sladden ur en server är inte lösningen. Under första föreläsningen så pratar vi dessutom om fysisk, logisk och organisatorisk säkerhet. Fysisk säkerhet, om vi börjar där, det är alla fysiska skydd som vi har mot informationsstölder och informationsmodifikation, så att säga. Fysisk säkerhet kan involvera dörrar, det kan involvera hur vi förvarar backupband, kassaskåp, olika nivåer av access till olika former av rum och så vidare. Det kan involvera stöldskydd i form av till exempel brandsläckare, gaspatroner och allt annat sånt där lustigt som man håller på med. En annan typ av fysisk säkerhet blir ju naturligtvis även kylanläggningar för serverrum och så vidare. Fysisk säkerhet involverar alla de delarna som vi fysiskt använder oss av för att säkerställa informationen att den inte kommer på villovägar. Organisatorisk säkerhet handlar mycket om administration, hur vi organisatoriskt skyddar våra resurser. Exempel på organisatorisk säkerhet skulle kunna vara till exempel hur vi väljer att skapa subnät och så vidare. Vilka olika servertjänster och vilka olika användargrupper finns inom samma nät på vårt företag och så vidare. Det där var bara ett exempel på hur man kan åstadkomma organisatorisk säkerhet. Regler och rutiner och dokument är andra saker som förekommer inom organisatorisk säkerhet. Logisk säkerhet är alla de här tekniska grejerna som man använder sig av. Brandväggar och antivirus och intrångsdetekteringssystem och så vidare. Alla de här tekniska grejerna är olika former av logisk säkerhet. På sidan 5 här så har jag gjort en liten graf och detta är min absoluta favoritgraf. Anledningen är att man kan använda den till vad som helst så länge man byter rubriker på axlarna. I det här fallet representerar bilden hur mycket säkerhet kostar. Dessvärre är det ju som så att säkerhet handlar hemskt mycket om pengar. Säkerhet handlar till väldigt stor del om hur mycket det kostar att ha någonting säkert. Det man kanske önskar är inte världens absolut säkraste lösning. Man kanske heller inte önskar världens absolut osäkraste lösning. Anledningen till att man inte önskar någon av de här ytterligheterna är att det skulle kosta för mycket. De flesta organisationer är intresserade av att få en låg kostnad på allt möjligt och där även säkerhet. Det de flesta organisationer och företag är ute efter är att ha en kostnad för säkerheten som gör att man är tillräckligt säker. Det går att skapa sig en otroligt säker miljö, men det blir naturligtvis dyrt. Dels måste vi köpa in saker och utrustning för att hantera det här. Men kanske ännu värre, vi måste ha personal som arbetar aktivt med just säkerheten. På mindre företag kan vi kanske inte undvara en hel person bara för att hantera säkerhetsrelaterade saker, så vi kanske måste dra ner lite grann på det hela. Någonstans kommer vi att hitta en balans där kostnaden
blir totalt sett så låg som möjligt. Säkerhet och ekonomi går verkligen ihop. På den andra föreläsningen så gick vi igenom det här. Riskanalys, säkerhetspolicy, säkerhetsplan och säkerhetsarkitektur. Det här är livscykeln så att säga för att ta fram ett välfungerande företag eller organisation ur ett säkerhetsmässigt perspektiv i alla fall. Arbetet börjar med att göra en riskanalys och i riskanalysen så inventerar vi alla resurser vi har på företaget. Vi skriver upp i en stor tabell alla saker som finns på företaget som någon kan tänkas vara intresserad av. Det här involverar datorer, skärmar, IP-telefoner och så vidare. Det involverar även tjänster i form av till exempel mailservrar, webbservrar och så vidare. Vi skriver ner i en tabell alla saker som vi har hittat av vår inventering och gör en riskanalys, det vill säga vi uppskattar vad är det för hot och vad är det för risker mot just den här resursen. Riskanalysen är en bra inventering att göra för ett företag därför att vi får reda på vad vi verkligen har på företaget. Detta ger oss underlag att kunna skriva målsättningen för företagets säkerhetsarbete. Säkerhetspolicyn är det dokument som innehåller målsättningen för vårt säkerhetsarbete. I säkerhetspolicyn skriver man ner vart man vill komma. Man vet efter riskanalysen var man är idag och utifrån det kan man då besluta sig för vart vill man komma. Det nedtecknar man i sin säkerhetspolicy. Vi vet var vi är, vi vet vart vi vill komma. Säkerhetsplanen är det levande dokument som beskriver resan. Säkerhetsplanen innehåller mer detaljerade uppgifter om vem som ska göra vad för att ta oss ifrån nuläge till den situation som står nedtecknad i säkerhetspolicyn. Säkerhetsplanen beskriver på ett detaljerat sätt alltså hur vi ska ta oss till säkerhetspolicyn. När vi tagit oss till vår säkerhetspolicy, det vill säga vi har säkrat upp det här företaget, då är vi i en säkerhetsarkitektur. Säkerhetsarkitekturen är den färdiga, fungerande miljön som vi verkar i. Andra föreläsningen gick vi bland annat igenom det här på. När man loggar in på en dator eller på ett webbsystem eller någonting sånt där så ställs det två frågor. Vi frågar efter username och vi frågar efter password. Username, den rutan, den kallar vi för identifiering. Identifiering handlar om att vi ur en stor mängd användare ska berätta vilka av dessa användare är jag. Den andra rutan kallas för autentisering. Den andra rutan syftar till att bevisa att jag är den jag angav i username-rutan. Alltså, identifiering använder man för att välja ut en person ur mängden och autentisering använder vi för att bekräfta att det är verkligen jag som är just denna identifierade person ur mängden. Vidare på temat autentisering och inloggning. Det finns ett flertal olika sätt att autentisera sig på, det vill säga det finns ett flertal olika sätt att bevisa vem man är på. Något jag vet, något jag har, något jag är, var jag är.
Något jag vet, det klassiska exemplet där blir ju naturligtvis ett lösenord. Jag vet ett lösenord till en resurs och därför ska jag kunna komma åt den. Något jag har, det kan vara en fysisk pryl. Jag har nyckeln till den här dörren, därför kan jag komma in genom dörren. Något jag är handlar om biometri. Jag är mitt fingeravtryck till exempel, vilket ger mig access till den här datorn. Var jag är innebär att man gör ett accessbeslut beroende på normalt sett geografisk placering. Vi kan med dagens teknik placera en person, eller rätt sagt en IP-adress, ganska exakt på kartan. Var jag är syftar alltså till att vi tar reda på vilken IP-adress som besökaren har, och utifrån denna IP-adress kan vi fatta ett accessbeslut. Ett normalt exempel på detta skulle kunna vara att vi inte låter folk inom en byggnad autentisera sig mot kanske intranet-webbsidorna, medan om man kommer ifrån utsidan företaget så behöver man autentisera sig. Mer om lösenord. Olika tekniker man kan använda för att förbättra sina lösenord, för hur man än vänder och vrider på det så är ändå lösenordet det som står mellan ingen access och fullständig access. Exempel på hur man kan förbättra sina lösenord. Nummer 1. Använd lösenord. I väldigt många fall så används inte lösenord. Så första sättet att förbättra sina lösenord blir ju naturligtvis att använda lösenord. Rotanvändaren på databasen MySQL till exempel har inget lösenord satt. Ändra defaultlösenordet får bli punkt nummer 2. Nästan alla system man köper har förskapade administratörskonton. Jag tänker närmast på exempelvis trådlösa hemrotrar och så vidare. De flesta av de här systemen har förinställda lösenord, och dessa lösenord finns nedtecknade och publikt kända naturligtvis. Att ändra dessa lösenord från defaultvärdet till någonting man har hittat på själv får bli nästa självklara förbättring. Tredje punkten, längden på lösenordet. Vi märkte kanske under laboration nummer 6 att hur långt ett lösenord är spelar väldigt stor roll för hur lång tid det tar att brute force knäcka detta lösenord. Exempelvis kan sägas att ett lösenord på 7 tecken kan knäckas på ungefär en halvtimme. Ett MD5-krypterat lösenord kan knäckas på ungefär en halvtimme, medan ett 10 tecken långt lösenord behöver kanske 20 år på sig att bli färdig. Hur långt lösenordet är spelar stor betydelse. I dagsläget brukar man säga att en lösenordslängd på 8 tecken är ett absolut minimum. Hittar man däremot på ett lösenord som innehåller 11, 12, 13 tecken så är man verkligen på banan. Blanda stora små tecken med siffror. Att använda flera olika tecken i lösenordet är också en mycket bra teknik för att förbättra sina lösenord. Ju fler olika former av tecken man använder, desto fler kombinationer måste en brute force-attackerare använda sig av för att kunna knäcka lösenordet. Stora små tecken och siffror kan ses som en bra början. Man kan dessutom blanda in specialtecken av olika slag, men tänk då på att en del specialtecken kan finnas på olika ställen beroende på vilket språk man använder sig av. Sista punkten, använd inte dåliga lösenord. Många lösenord är dåliga. QWERTY är dåligt. Admin är dåligt. 123ABC är dåligt. Gandalf är dåligt. Det finns många olika lösenord som är dåliga. De ska man hålla sig ifrån naturligtvis. Detta avslutar den första delen av dagens föreläsning.
och vi sätter strax igång med den andra.